Sveg fyller 750 år i år. Hej och välkommen till en ny video. Morgan Grip heter jag för dig som är nya på kanalen. Nu är jag på Gammelgården i Sveg. Det är midsommarafton. Det är traditionellt midsommarfirande. Men i år är också midsommarafton startskottet för en veckas långt firande och uppmärksammande av att Sveg fyller 750 år i skrift i år. Första gången Sveg omnämns är i en skrift daterad till år 1273. Det var roligt att se er allihopa och välkomna till Gammelgården i Sveg på midsommarfirande samt invigning av Sveg 750-årsveckan. Jag heter Peter Hurtig, ordförande Svegs hembygdsförening. Hjärtligt välkomna. Kära vänner, svegsbor och härliga härjedalingar. Glad midsommar på er allihopa. Och då förväntar jag mig ett svar. Det är med stor ära jag står här idag inför er och får fira att Sveg och Härjedalen fyller 750 år. 750 år av skratt, glädje och grannsämja. Eller vad säger ni? Tänk er att för 700 år sedan då var inte ens internet uppfunnet. Det fanns inget Facebook. Inget Instagram, Snapchat eller selfies på snöskotrar. Tiderna var lite annorlunda då skulle man kunna säga. Åldern på en ort brukar man säga att man mäter från den dagen när namnet blev nedskrivet i skrift. Och vi härjedalingar, vi vet ju att Härjedalen har ju befolkats och funnits bevis på bosättningar 5 000 till 6 000 år före Kristus. Har man väl till och med funnit uppe på Flatruvet, tror jag, om jag inte har helt fel. Det folket kallade sig för jägarfolket och det var jägare, fiskare och samlare. Med tanke på i september månad så tror jag att det finns en del av er här ute i publiken som, ja, det har väl inte ändrats sådär jättemycket. Eller vad säger ni? Har vi många jägare? Har vi här ute? Räcker upp en hand. En, okej. Okay. Men i alla fall, i ett dokument från 1273 nämns Sveg och Härjedalen för första gången i skrift. Sveg benämns Sveigi och Härjedalen benämns Härjedal. Ja, ni får be om ursäkt om ni säger fel för att jag bor i Stockholm nu för tiden. Namnet Sveg kommer från det gamla språket och betyder sväng eller krök och härleder till den krök som Ljusnan gör nedanför prästgården där borta. Dokumenten innehåller nedskrivet vittnesmål från det stora alltinget som ska ha utförts i Sveg. Där man bland annat redde ut hur gränserna såg ut mellan Norge och nuvarande Sverige. Och bönderna avlade en ed och andra bönder bekräftade att gränserna skulle gå i tid och evighet. Och på så vis så var gränserna fastslagen. I samma dokument så nämns en man som heter Thor från Trosavik och nu så är min syster där. Det är väl Hedeviken, eller hur? Ja, precis. Och där sägs det att Härjedalen befolkades först av norska män. Och att Herjulf Hornbrytare var den som först bosatte sig i denna öde dag. Herjulf Hornbrytare var Härjedalens landsfader. Och Herjulf Hornbrytare var konung Halldan Svartes märkesman. Och vid en festlighet hamnade han i onåd med en av kungens män. Och slog ihjäl han, helt enkelt, med kungens dryckeshorn. Därav namnet Hornbrytare. Dock finns det olika teorier på hur namnet Härjedalen kom in. Så Sveg och Härjedalen fyller 750 år och det tycker jag är värt att fira. Som en liten jämförelse så fyller Sverige 500 år som nationalstat i år. Göteborg 400 år och Östersund 237 år ungt. Vad säger man om det? Småglin. Mina damer och herrar, fränder och fän. Härmed förklarar jag denna midsommar, Sveg och Härjedalens 750-årsjubileum öppnat. Och jag tycker vi kör ett fyrfaldigt leve för Sveg och Härjedalen. Hipp hipp! Hurra! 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 Ja. Och nu blir det lite bubbel. Skål på er och en riktigt glad midsommar. Skål! Jag har läst ut i gamla romaner
hört berättas om skrönor och skrönt. Ja, nog har det varit gruvliga tider som många antagligen glömt. När Korselöksven blev avrättad, det var ner vid Älvrosrån. De tryckte han ner mot en stupstock och huvudet högst därifrån. Han fick sona sitt brott med döden på sin hustru han burit hand. Och det skulle ske vid en rågång, för där är det ingen mans land. Åtta hundan gånger till kyrkan för att nattvard och förlåtelse få. Men prästen gick bara förbi han, och ur sinnet vaknade då. Han stod på knä vid altaringen när prästen på nytt gick förbi. Då rände han kniven i prästen: mig går du inte förbi. Och prästen han låg framför altart, det blandades vin och blod. Blev nästan panik bland folket när de såg sin herde som dog. I Lillegall brändes häxor när de samröre hade med fan. Det gick rykten om resor till Satan och vittnena kom från barn. Kablonen han bad att befria, det är ju ett orimligt sätt. Men kyrkaren slog ut med handen: här giver sig nåd framför rätt. Kvinnorna bedyra sin oskuld och tiggde och bad att få nåd. Men domen gick inte att ändra, de halshöggs och brändes på hån. Det har varit krig och elände, men Baltzar var nog grymmast ändå. Då jämnades byar med marken och Norge vi tillhörde då. Befolkningen flydde till bergen, de såg gårdar bli lågornas rov. Det var hälsingetrupper som skövlan när de genom landskapet drog. Det finns mycket annat att skriva, men dikten måste ta slut. Ja, nog har det varit bistra tider, radera i minnena ut. Radera i minnena ut. Sveg fyller ju alltså 750 år i skrift i år. Sveg och Härjedalen nämns första gången i ett dokument som finns i den arnemagnianska handskriftssamlingen i Köpenhamn. Och i det dokumentet så går att läsa följande: detta blev vittnat och styrkt om landamärken och råmärken mellan Norges konungsrike och Svea konungs i Sveg i Härjedalen på Alltinget. Det dokumentet har man under veckan kunnat se en kopia av i ljushallen på Medborgarhuset i Sveg, tillsammans med en hel del andra intressanta gamla bilder.
allihopa! Vi tänkte gå ut på stora vägen här, Ljusnegatan. Ska vi gå rätt upp mot korset uppe vid Stegskrogen. Sen ska vi gå bort till Godemblad-lokalen för att vi ska definiera Kolstans stadsgräns. Det är därför vi har en viss rutt här då. Sen går vi tillbaka så går vi bort efter Svegsgatan längst bort. Och där har vi ritat ut i asfalten Kolstans stadsgränser. Sen går vi ner på nästa gata som heter Härjedalsgatan. Och då gör vi samma procedur där. Och sen går vi ner på Ytterbergsgatan och sen går vi tillbaka. Jag står på gränsen till Kolstaden just nu. Och hur kan man då härleda Kolstans stadsgränser? Efter att Sveg samhälle som var en byhåla kan man säga jämförelsevis med socknens 17 byar. Det var där befolkningen fanns och det fanns stora små byar men 145 bönder. Det var de som skapade strukturen Svegs socken. Det här var en byhåla som hade problem med sina kyrkstallar. Kyrkstallarna kom till en gång för att bönderna skulle komma till Sveg vid större högtider och när de besökte kyrkan. Man såg att Sveg utvecklades likväl allt eftersom. 1840 gjorde man ett försök till en stadsplan, lite Svegs kyrkplan. Men man kom inte fram med den. För 1852, då tog skogsdrivningarna fart och det blev en väldig rörelse i Sveg. Andra hälften av 1800-talet. Den där stadsplan man gjorde 1840, den blev omodern ganska så snabbt. Därför att skogsarbetarna som kom, de tog överhanden över Sveg lite grann. Och de tvingade sig in och bodde här och det blev mycket bråk. De ordningsstadgar man hade i Sveg, de var ingen som brydde dem så att säga. Därför skulle man sätta bättre ordning på Sveg med hjälp av så kallade Svegs kyrkplan, eller idag säger man detaljplan eller stadsplan. Redan efter 10 år så var den där 1840 aktuell. 1880 försökte man göra ytterligare en, men då var det så stora stridigheter mellan kyrkan som trodde äga marken, bönderna trodde äga marken här och Svegs sockens kommunalstämma trodde att man skulle äga marken. Så 1880 års plan, den kom aldrig till stånd. Utan när man hade löst de här ägandeförhållandena, då blev man till slut ense. Varför Sveg ser ut som det gör idag med alla raka gator, det beror på 1903 års kyrkplan. Vid den tiden, det var då det här området skapades, som vi nu vill kalla för Kåkstan. Bebyggelsen här då, den var väl ålderdomlig säkert. 1760, då var det ett 50-tal kyrkstallar. Slutet på 1800-talet var det 100 kyrkstallar och det var väldigt dålig ordning. Och så gör man en detaljplan. Var ska man ta vägen med stugorna? Man skrev in i stadsplan över 7 kvarter från Gränsgatan och mellan Gränsgatan och Svegsgatan. S-T-U-G-O-R-N-A. Dit skulle man flytta stugorna. Man gjorde en medveten handling och flyttade de här gamla husen till Kåkstan och förstärkte intrycket att det här var en Kåkstan. Gränsen då gick här, gränsen då mot Nilsvallen, där har vi ritat upp gränsen i gatorna. Och så går gränsen åt det hållet, det är Gränsgatan. Den västra gränsen då, som är liksom en instickare där mot IGT-huset med stadsgränsen. Och vi ska röra oss inom den. Jag själv bor på Ögren i Kåkstan. Jag betraktar mig som Kåkstabo. Är man född i Kåkstan, då är man äkta Kåkstabo. Den som är född i Kåkstan har levt hela sitt liv i Kåkstan. Och som avslutar sina dagar i Kåkstad. Han är av Kåkstad-adel. Han eller hon. Och det finns bara 2 familjer i Sveg som är äkta Kåkstad-adel. Och det är liksom det högsta man kan komma i Sveg tycker jag. Den ena familjen heter Holger Stener på Svegsgatan 16 tror jag. Den andra familjen, det var Otto Hammarström på Svegsgatan 20. Den här bilden, den övre bilden. Jag tror det är den allra äldsta bilden av Sveg. Den är tagen från kyrktornet i riktning rakt upp mot Överberg. Och det här är Överbergens kyrkstugor. Och så här såg det ut i alla riktningar. Ytterbergsgatan, det var Ytterbergens kyrkstugor. Efter landsvägen, bort där, det var Herreborna och Äggenborna. Det heter Tallbacken, just det kvarteret. Det var 4 tomter inom det kvarteret. Men hela det kvarteret är borta. De här husen är kvar. Där bodde då Leif Andersson som tog namnet Svegås, lilla hotellet. Men sen var det också bebyggt hela vägen på den här sidan. 4 eller 6 tomter. Var det mig? 1907 blev Sveg municipalsamhälle. 1937 så blev det Köping. Sen så blev det, slog man ihop Svegs landskommun och Svegköping. Och det var 1967 kanske.
Sen gjorde han en annan, man utökade Svegs landskommun och Svegs köping. Och då kallade man det för Svegs kommun. Och den sista sammanslagningen blev då med kommunreformen Härjedalens kommun 1974. På Templarhuset hette Nykterhetscafé. 1908 kom min farmor Anna född Hamrén gift Kornberg, så småningom Konan som de flesta känner till. 1908 till 1929 drev hon Nykterhetscaféet på Gotemplarhuset. Gotemplarorden var ju jättestor på den här tiden, för att det var dåligt med jobb, det var mycket skogsarbetare, man söp upp pengarna. Och därför blev det Gotemplarorden på många ställen och byar runt om i hela Sverige. Så här samlades de. Och sen när vi så småningom, ja, kanske många i min ålder här, då var det ju godis och bion och alltihop det där. Och första bingon efter Konan så var vi på godis. Så att här uppe huserade Anna Kornberg och här uppe växte min pappa upp. Torsten Hamrén var ju en av många duktiga ungdomsledare inom idrottsrörelsen. Den första hockeyrinken som byggdes på torget bredvid skolan, bara ett kvarter bort. Det var han som låg bakom det, kanske till 100%. På 50-talet då när jag växte upp, om man ringde 10160 dygnet runt, då kom det en taxi. Var det bättre förr? Ja. Frykan, han var dorskägare några år. Och han slog på stort och köpte en Checker, en amerikansk bil som var avsedd för taxi. Och jag kommer ihåg att han stod borta på BP där. Han var ju så stolt att han skulle förevisa sin bil som var specialbyggd för att köra som taxi. Och hur funkar det när man tvättar den bilen? Så tog han fram en vattenslang och spolade hela baksätet för att vara galon och plast. Stadsgränsen på Kåkstan. Så här. Ner till Härjedalsgatan som det såg ut då en gång. Ska vi vända åter? Vi går över här. Gränsen där borta som vi kommer att se, det var platsen för alla gamla kyrkstugor. De var nog placerade efter den här vägen. Gränsgatan, den blev inte anlagd kanske förrän slutet på 20-talet eller kanske på 30-talet. Så det var ingen bebyggelse längs den gatan. Farbror Werner född 9. Den enda mig vet som har drunknat i Sandkärn. Han drunknade där, han var född alltså 9. Han var 21 år, kom hem från lumpen. Han var en styr simmare som pappa. Men han hade tydligen ätit, simmade över Sandkärn och tillbaka vid Kankram. I den fastigheten bodde farbror Gustav Lövla, rörkrökare Lövla. Han dök efter Werner och fick upp Werner. Det här var 1930. Pappa född 15. Pappa var 15 år. Står och ser när min farfar August bär sin son över Anita Westfeldts hus idag. Va? Kommer och går där och vattnet rinner i mun på farbror Werner. Sen hade jag farbror Johan då, som föddes 4. Han åkte då som 19-åring 1923. Emigrerade till staterna. Och där i huset bodde ju Sven Skog. Och hans mamma Stina på tron som heter. Han lånade 100 kronor av Stina och tog sig till Bergen. Sedan båt över till, han var jobbade och kom till Vancouver. Och där var han i Vancouver och var på öarna där, Victoriaön. Hans farbror Adolf var före där och högt. Adolf förelyckades, fick en stor gran eller tall över sig där. Men Johan, eller Erik då, som han hette när han kom till staterna, Johannes var han barnfödd till, blev kvar där och han lyckades mycket bra. Det hände mycket i Kåkstan. Det var någon dödsolycka där och så en drunkningsolycka. Men vet ni om att det var en fruktansvärd flygolycka också i närheten här? Ja, det var ju så här. Det här var ju i senare delen av 50-talet. Så Mats och jag, vi byggde modellflygplan. Bergman också. Bosse Bergman också. Så hade jag byggt en liten flygplan då, med lite sån här motor. Den lät ju ganska högt. Idag måste man ha ljuddämpare på den. Upp på Sandkärn och så flög maskinen upp här och så försvann den. Så skulle du och Bosse gå och leta plat. Jag satt kvar på Sandkärn för jag tagit ut riktningen. Och det tog en evigt tid. Till slut kom de här två herrarna med flygplanet och skratta. Gustav Lövla som bodde där, det var söndag. Så att han hade sett och hört det flygplan och motorn stanna. Så det var fullt pådrag på lasarettet, alla var beredda där. Polisen var här och brandkåren var på väg. När grabbarna kommer fram med flygplanet då. Och säger Gustav Lövla, nej det där var det inte, det var stort. Ja, det var det lilla modellplanet. Jag har tidningsartikeln. Han larmade, men det var ju bra att han larmade. Det kunde ju ha varit en olycka. Men det var inte större än så här. I de här kvarterna var det lite tuffare klimat för oss som bodde mitt framme på Sveg. Kåkstakillarna var
hade lite större självförtroende än andra. Och de slogs för sin rätt och gjorde dem på ett schysst sätt alltid. Så det var lite spännande att gå i Kåkstaden och komma bort i de här kvarteren. När man gick liksom nästan inte in frivilligt här ibland. Inte ensam. Inte ensam. Så här går faktiskt gränsen. Stadsplanen i Sveg då, det organiserade gatunätet, det går nästan 7-8 graders missriktning då. Gatorna här går nord-syd, 8 grader mot öster. För hela stadsplanen i Sveg, det är en romersk stadsplan. Det finns olika sätt att bygga städer med, i cirklar eller i tårtbitar. Men den här då som man gjorde 1903 kallas för romersk stadsplan. Vi tittar på många ställen i vår närhet här. Ånge, Ljusdal har ju inte alls den här stadsbyggnaden. Mitt hus står nu då. Där var ju en betongfabrik innan vi flyttade dit. Gubben Nyström. Gubben Nyström som bodde i det huset. Ja. Han hade betongfabrik här bakom. Så vi hittade massor av skärvor där när vi... Vi hade inga fabriker i Kåkstaden. Han slog plattor. Han slog plattor. Precis som de gjorde på gamla brandstation vid torget. Gubbenforsen är där när man var där. Här slog Kusen som han heter. Han var väldigt duktig på att koka brännvin också. Man höll till där, eller i källaren här eller i fastigheten. Men varken polis Hammarström som han heter eller Sundsätt Olofsson eller någon Löfgren fick tag i Kusen. Han var suverän på att åka brännvin och bra brännvin sen det var. Solna gränd ner och ta nästa gata som är Sveks paradgata, Härjedalsgatan. Här bodde du? Ja, här. Från 48, 49 till 1960. Och den där kallas ju Knättlarskåken och det beror på att den som ägde den här fastigheten han hette Lars Svensson och bodde på Ytterberg. Och där har vi gårdsnamn. Och den gården heter Knätten. Så då var det Knättlarskåken. De här kvarterna här nedanför då, det var ganska så smala. Högeren heter ju gatan där. Och här var Sveks landskommun. Och här har Mats och jag gått och tittat länge för vi hade gränsen ett tag in i det huset. Nu ska vi bara runda ner mot Ögränd. Här är det ju originalhusen sedan länge nedanför det här huset. Det byggdes som sjukstuga. Den spanska sjukan härjade då 1920-talet var det sjukstuga för många patienter. Jämtland Härjedalen drabbades speciellt hårt av spanska sjukan en gång 1918-1919. Provincialläkaren bodde mitt över där. Det kvarteret heter Läkaren. Här är vi ganska säkra på att gränsen går exakt här. Min lekstuga stod precis där. Så det var också på Kåkstad. Vi hade en pool och vi hade en stor trädgård och där busade alla Kåkstadungarna och tog krusbär och stora barber och lekte kurra gömma och hade kul. Och när mamma och pappa flyttade från Västernorrland då hade ju pappa träffat mamma. De hade fått Inga-Britt. Och sen blev farmor Anna Kornberg dömd för kaféidkare, dömd vid rätten för otillbörlig. Sålt kaffe på riktigt. Ingen surrogat. Hon hade bytt till sig kuponger så alla ville ha från lillpannan på konan för det var äkta kaffe. Och då tyckte pappa att det är nog dags att komma ner till Sveg och ta hand om lite saker nu när morsan blir på det här viset. Så han hade drivit två konsumbutiker där uppe så fick han en tjänst här nere på specialkonsum. Ni som kommer ihåg var det låg. Där uppe bodde då de med Inga-Britt som var 3 år. Det var eländigt, det var inget vatten och det var kallt och mamma tyckte det där var bedrövligt. Så han jobbade på specialkonsum i 2 år innan han tog över konan direkt då. Och då insåg de att de ska nog bo någon annanstans. Så Anders Hagbergs pappa har byggt det här huset. Och då måste det vara byggt typ 47-48. För 49 flyttade vi hit, det var inte jag född då. Pappa köpte det här som hyreshus. Så småningom flyttade Anna Kornberg ner i den nedre lägenheten här. För hon bodde i flipprummet om ni kommer ihåg det på konan. Där hade hon sitt sovrum. Tänkte berätta 3 saker på den här platsen. Först om en cykelaffär som öppnades i källaren där i början på 50-talet. Av ett tekniskt geni, Anton Hansson från Kärnbräcka i Tännäs. Cyklar, mopeder, motorcyklar. Det som var intressant då,
i hög grad. Det var att jag köpte en slipmaskin för skridskor åt hockeyspelarna. En bandmaskin. Det var inte lika vassa skridskor som hos Valdemar Eriksson på vägförvaltningen. Å andra sidan slipade Anton när man kom dit i sitt jobb på dagtid. Valdemar slipade på kvällarna på fritiden så man fick vänta på skridskorna. Sen berodde det på isens konsistens på torget. Vilken man gick till att slipa. Var det kallt, hård is, då var Valdemar ett måste. Jag kan fortfarande efter 40 år hemma på balkongen på gamla Gästis där min mamma bodde. Mitt i vintern om jag drar ett andetag, känna i luften, luftfuktighet, temperatur, möjligen vind. Konsistensen på isen på torget. Bo Bergman som har nämnts här någon gång. Äkta Kåkstadbo. Låg ett bryggeri på andra sidan gatan som är borta ner när du. Där berättar Bosse om man bryggde öl. Efter mäskningen så silar man bort överflödet material från vattnet. Och det överflödet hade man i en kista utanför huset. En betongkista en meter tjock vägg, en meter djup. Dit kunde man gå och smaka. Och tugga och känna lite grann då. Och möjligen att ha lite alkohol. Men det var lite gott. Kul att äta. Och han skickade med en fråga till mig. Om någon annan här i församlingen möjligen var dit och smaka på de där produkterna. Tusen tack! Det var fantastiskt kul! Nu ska vi ta in ett av våra egna låtar. Det handlar om en väldigt välkänd Sveksprofil. Tjej stojen och skriken de furornas sista sång. Nu skyttar jag det gamla hemmet på övermån där jag bott. Jag ser väggarna skötta timmar som i åren färgas grått. Det känns skönt att vara tillbaka. Nu lägger mitt hjärta sorg. Nu stilla skidor och längta. Nu torkar mitt öga stå. På åren av sven. På åren av sven. Nu bor han på Sveksköping. Han spelar i alla lag. Vi söker fotboll in i bandy. Han tar det dag för dag. Han postkort miljonären. Och kräver han blev svag. Döds TV och tuffar på helt väl. Svegarnas bästa hav. Han täcker på det gamla hemmet. På övermån där han gått. Han ser väggarnas bästa timmer. Som i åren färgas grått. Det känns skönt att vara tillbaka. Nu lägger vi inte ett sår. Nu stilla kvinnor och längtar. Nu torkar vi döda då. På åren av sven. På åren av sven. Tack så mycket. På några platser och på några byggnader runt om i Sveg har man satt upp gamla bilder som visar hur det såg ut förr i tiden. Som till exempel här vid lekparken vid järnvägsstationen. Thank you.
synders och give oss nåd att bättra vårt levande och få med honom ett evigt liv. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren upplyser sitt ansikte över er och var er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er en evig frid. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Nu åker banderollen ner och festen är över för den här gången. Vilket 750-årsjubileum det blev. Ja, helt fantastiskt. Det har varit en kanonvecka. Mycket saker har hänt och mycket besökare på allting. Så är toppen. Tack för att du tittade. Gillade du videon? Ge den gärna en tumme upp. Om du ännu inte prenumererar på kanalen skulle jag bli superglad om du väljer att göra det. Vi ses i nästa video.